Nu är frågan, hur står det egentligen till med jämställdheten inom den svenska fotbollen? Det frågar sig många efter fotbollsgalan här om kvällen och debatten den pågår nu för fullt. Hur tänker fotbollförbundet och hur kommer det sig att Therese Sjögran 2 år i rad hamnat i skuggan trots till exempel landskampsrekord? Idag så fick Zlatan Ibrahimovic frågor om galan och det gjorde inte att debatten lugnade ner sig. Stenmark sjöng. Snabbt och fortsätt tveka inte, fortsätt. En frisparkslinje sprayades och Zoran cyklade. Det var mycket som hanns med i sändningen av den årliga fotbollsgalan i TV4 i måndags. Däremot fanns inte tid till den förinspelade videohyllningen till vår mesta landslagsspelare Therese Sjögran som fick strykas under sändningens gång. Ett beslut som fått minst sagt stor kritik. Så här sa Sjögrans klubbs FC Rosengårds sportchef igår. Man måste börja diskutera jämställdhet på ett seriöst sätt. Och inte bara liksom använda det som en klyscha utan verkligen mena det. Krönikörer och twittertyckare tävlar nu i att ösa kritik över fotbollförbundet och TV4s hantering av galan. Så här mycket plats i riksmedia var antagligen länge sedan damfotbollen fick kan den lite cyniskt lagde konstatera. Återstår att se hur länge damfotbollen behåller sin plats i rampljuset. En som ofta får medieutrymme är herrlandslagets kapten Zlatan Ibrahimovic. Han vann som vanligt priset för årets spelare i måndags och han tar lätt på kritiken mot galan. Man ger ut pris och sen är det lite kör emellan och sen åker alla hem. För jag förstår inte vad man vill få ut av en fotbollsgala där alla kommer hem och... Och att alla, jag vet inte hur många som var på gång, ska alla få varsitt pris och alla ska bli nöjda. 200 landskamper, ett svårslaget rekord. Men huvudpersonen själv är mer uppgiven än ilsken över den uteblivna hyllningen. Ja, det är klart att man önskar att de hade kanske lyft rekordet lite. Men ja, nu blev det tidsbrist så det blev som det blev. Vad tror du det betyder för fotbollen, tjejfotbollen, när det blir på det här viset? Ja, det är klart att vi hade behövt synas mer för att få profiler och så här, men... Det har varit likadant de andra åren, så ja. Och nu har vi med oss Svenska fotbollförbundets vice ordförande Rose-Marie Frebram från en studio i Örebro. Och här har vi Robert Laul, sportreporter, krönikör, Aftonbladet. Välkomna till Aktuellt båda två. Tack så mycket. Jag tänkte fråga dig, Robert Laul, först. Du tycker att fotbollförbundet inte kan ordna såna här fotbollgalor framöver om det går till på det här sättet. Vad är det du har reagerat på? Nej, men det är väl ganska uppenbart. Det jag framförallt har reagerat på det är just det här med Therese Sjögran. Här har vi alltså Sveriges mesta landslagsspelare genom tiderna. 200 landskamper och 2 år i rad så lyckas fotbollsförbundet och TV4 slarva bort hyllningen till henne. Jag tycker det är ganska svårbegripligt. Jag menar, hon borde haft ett middagsbord uppe på scenen med tanke på hur det såg ut förra året när Anders Svensson får en bil och man tappar bort hyllningen till henne. Rose-Marie Frebran, vad säger du om den kritiken? Hela kritiken av att inslaget togs bort. Det var väldigt väl planerat och det var mycket, mycket angeläget från förbundets sida. Det var ett inslag som skulle vara ett av de allra sista som skulle strykas om man var tvungen att göra det. Så det är ju också så att TV4 har medgett att man har brustit här. Och det har de verkligen. Och ni hade inget inflytande när det gäller det, menar du? Det var direkt sändning. Vi sitter inte i produktionsbussen. Robert Laul, vad säger du om det försvaret? Nej, men det låter väl som lite bortförklaringar och efterhandskonstruktioner. Jag menar, jag har varit med tillräckligt länge för att veta hur såna här galor planeras. Så det är inte bara så att Svenska fotbollsförbundet släpper ifrån sig allting, utan de är ju noga med på körschema och hur saker läggs upp när saker och ting ska komma. Hade man satt det här inslaget lite tidigare så hade den här situationen aldrig hänt. Jag menar, gör bara tankeexperimentet att det skulle vara en herrspelare som skulle fira 200-matchjubileum. Hade det varit möjligt att man hade tappat bort det? Jag tror inte det. Det här handlar om en kultur som sitter i väggarna där som gör att det blir fel gång på gång. En kultur som sitter i väggarna. Ligger det någonting i det? Nej, det tror jag inte att det gör. Alla har verkligen börjat ta flick- och damfotboll på mycket, mycket större allvar än vad som har skett tidigare. Och hela förbundet sluter nu upp på den stora satsning som vi gör på jämställdhet och mångfald.
där vi har tagit hjälp av genusforskaren Jesper Fundberg från Malmö högskola. Och introduktionen hade vi på förbundsmötet i år. Hela den centrala förtroendemannaorganisationen, förbundsstyrelse, valberedning, nämnder, kommittéer har genomgått 2 utbildningstillfällen. Och det här ska gå vidare i distrikt och föreningar, förbundskansli. Och vi satsar lika mycket på de landslagsavdelningar som vi har på respektive sida på förbundet. Mm. Lika många landslag, lika många förbundskaptener, lika många landskamper och så vidare. Ni tar genusfrågan på allvar, menar du? Tar fotbollförbundet frågan på allvar, Robert Laur? Ja, genusforskare i all ära. Ja, men alla vet ju att den största opinionsbildaren är ju Zlatan Ibrahimovic. Och han satt ju så sent som för några timmar sedan här och argumenterade ganska arrogant, skulle jag säga, på den här presskonferensen. Han tyckte att ska alla ha ett pris och han menar på att han inte var insatt. Jag följde det här via sociala medierna och det rasslade ju bara till där bland unga fotbollsgrabbar, unga fotbollsfans som tyckte att vad häftig och vad cool han är, Zlatan, som liksom trycker till damfotbollen lite grann. Så jag menar, då cementerar man ju de här attityderna. Men menar du att fotbollförbundet har ansvar för vad Zlatan säger? De kan ju inte sätta munkavle på honom, givetvis, men jag har än så länge inte hört en enda representant från Svenska fotbollsförbundet gå ut och säga någonting om den här presskonferensen. Borde ni uttala er om den här presskonferensen? Jag har inte sett presskonferensen, men jag har läst om den efteråt och såg bland annat det här att han inte tyckte att han var insatt i den här jämställdhetsfrågan. Och om det är just denna fråga om Therese Sjögran och hennes rekord på 200 landskamper, så tycker jag att Zlatan Ibrahimovic ska vara insatt i detta. Han ska veta att Therese har slagit det här rekordet. Mm. Det gäller ju faktiskt inte bara Therese Sjögran, utan kritiken kommer också från FC Rosengårds sportchef som vi hörde i inslaget. Nilla Fischer säger att hela genusgrejen på galan borde ses över. Alltså, vilka signaler skickar den här galan, skulle du säga, till unga tjejer runt om i landet som spelar fotboll? Jag ska säga så här, att hela planeringen utav galan har genomsyrats utav ett genustänk. Och det gäller programledare, prisutdelare, placeringar. Det gäller sätt att hylla, ta till exempel Hammarby-Mallbacken. Där Hammarby slår alla rekord fast de har spelat i andra serien. Mallbacken är en liten ort med 200 invånare. De får lika mycket hyllning och lika mycket tid utav att de har gått upp i högsta serien. Så det är det här med Therese Sjögran som är det olyckliga. Och det är en jätteplump i protokollet. Robert Laul? Som är helt, helt bedrövlig. Nej, alltså det är inte bara det med Therese Sjögren. Jag menar, det är bara att titta på vad de här personerna, vad de här spelarna, ledarna, vad de själva anmärker på. De känner sig förbisedda. De anmärker på en rad andra punkter som hur de respektive landslagen kommer in på galan. Det var ett skämt om en cykel i början som anspelar på ett väldigt, väldigt förnedrande uttalande som Zlatan Ibrahimovic gjorde i julas. Då gör man ett skämt av, det inleder hela galan, sen tappar man bort hyllningen. Så det är klart att det finns många mer delar i det här. Jag menar, titta de senaste 10 åren, vi hade en assisterande förbundskapten för ett tag sedan som tyckte att när Sverige var i Saudiarabien och skulle spela att damer kunde se fotboll på tv. Vi har att förbundet ger Anders Svensson en bil, man glömmer bort Therese Sjögran. Nu händer det här, jag menar, det upprepas ju hela tiden. Det är ett problem med jämställdhet inom svensk damfotboll, eller inom svensk fotboll, menar ja, du, Robert Laul? Det kan väl ingen ha missat som har följt debatten de senaste dagarna och åren. Jag ska släppa fram dig, Rosmarie Frebram, också. Mm. Vi jobbar verkligen med de här frågorna. Therese Sjögran har fått, när det gäller gåva, så har hon fått lika mycket som Anders Svensson. Och vi hade verkligen planerat att hylla henne ordentligt på galan. Tyvärr kunde vi inte styra det. Och det är ju helt fel att säga att vi kunde styra att TV4 tog bort ett inslag. Vi hyllade henne vid matchen Sverige-Tyskland i... Så måste jag bara säga att ni har fått mycket kritik för den här galan även förra året. Hur ska ni göra för att det ska bli bättre nästa år? Ja, vi ska självklart jobba igenom det här jättemycket. Men när det kommer helt felaktiga anklagelser från Robert Laul, så måste jag bemöta dem. Han säger intåget. Hur de tågade in. Båda lagen tågade in, men inte vid samma tillfälle. Herrarna har landslagssamling. De kan inte tillbringa så många timmar på galan. De kommer alltså vid 7:30, en halvtimme före tv-sändningen. Damerna är med hela tiden. De tågar alltså in i början. Och om de som är där inte ser och upplever att damerna tågar
in, vad sysslar de då med i så fall? Robert Laul, och felaktiga uppgifter. Deras landslagsledning ville inte att de skulle tåga in gemensamt. Att damerna skulle gå ut och gå in igen gemensamt. Vi måste låta Robert Laul svara på den kritiken. Rosmarie Fredberg kan ju stå här och läxa upp mig för det. Men de här uppgifterna kommer ju från spelarna själva, damledare som känner sig förbisedda. Så det hon egentligen gör, det är ju att hon läxar upp sina egna medlemmar, sin egen rörelse. Jag tycker inte det är särskilt snyggt. Tack så mycket båda två för att ni var med i den här debatten ikväll. Och nu så går vi vidare i Aktuellt.